Välkomna till ännu ett inslag av MMA-nytt TV Fighter Focus, där vi tar en titt på en fighter som har skapat uppmärksamhet på sistone eller som helt enkelt är aktuell. Nästa fighter, Mohsen Bahari. Norrmannen Mohsen Bahari kommer den 15 november att gå sitt livs största match då han utmanar dansken Nicolas Dalby om welterweights-titeln på Cage Warriors 74. Vad har då Bahari gjort för att ta sig till denna positionen och vem är han? Det är precis vad Fighter Focus är till för. Bahari tränar på Frontline Academy i Oslo tillsammans med Cage Warriors-mästaren Jack Hermansson och den forna UFC-fightern Simeon Thoresen. Han är 30 år gammal och har ett matchfokus på 8-1, där mer än hälften av vinsterna har kommit via avslut. Norrmannen inledde sin karriär år 2010. Efter att ha slagit två fighters i mindre galor bokades han mot den brittiske tuffingen Leroy Barnes, som hade gått hela 14 matcher vid det tillfället. Matchen varade dock endast i 40 sekunder, den tiden som Bahari behövde för att slå ut Barnes framför engelsmannens hemmapublik. Sedan besegrade Bahari svenske Farshad Farsiani via teknisk knockout på Superior Challenge 7 och därefter slog han Piotr Petanski via domslut i sin Cage Warriors-debut. Han stötte på karriärens första nederlag i sin andra Cage Warriors-match då han förlorade på submission mot Matt Inman. Men endast en månad därefter återvände Bahari till vinstkolumnen med en första rund submission-vinst över Alexander Wojtenko. Sedan dess har Bahari vunnit två domslut mot respekterade fighters, svenskbrassen Bruno Carvalho och den forna UFC-fightern Benny Alloway. Nu, med tre raka vinster i bagaget, så hoppas han på en fjärde och Cage Warriors-bältet. Bahari är en intensiv fighter med gott om krut i nerverna och en stark käke. Han tränar med Norges främsta team och har radat upp tre vinster mot meriterat motstånd. Om han vinner titeln så kommer hans status att höjas markant och han blir då den andra titelhållaren i Cage Warriors på Frontline Academy. Vi får vänta tills den 15 november för att se om det sker.